Hej. Vem är du? Jag heter Christer Holger och jag är rektor och grundare till en skola som heter Skapaskolan i Huddinge. Och anledningen till att jag är här idag är också att prata om nätverkssamhället och hur skolan kan använda sig av de möjligheter som finns med internet och nätverkssamhället då. Vad handlar din föreläsning om? Ja, men det handlar precis om de här möjligheterna, om att världen idag hänger ihop. Och traditionellt sett har den inte gjort det. Och i den gamla världen, eller i den världen innan internet, så hände allting i linjärt. Och vi tänkte på världen som att liksom, det skedde steg för steg. Men nu så händer allting utifrån en nätverkslogik. Där jag tog upp Google som ett sånt tydligt exempel på där de är jättebra på att förstå den här nätverksmöjligheterna och använda det för att utveckla tjänster som är värdefulla för oss som användare. Och jag vill också både ge, det handlade både om vad händer då i samhället och vad behöver då därmed elever som är, får mer när de går ut i världen. Det är den ena aspekten. Och den andra aspekten, om vi använder de här möjligheterna som finns med nätverkslogiken, vad kan vi då göra för att utveckla skolan så att den blir meningsfull och motiverande och har en bra och smart pedagogik? Vad vill du att dina åhörare ska ta med sig från din föreläsning? Det ena är ju det här ett sätt att se på sortering och bedömning. Jag tog ett citat som är då att there is no information overload, there is only filter failure. Så att vi behöver bli bättre på att tänka sortering i efterhand. Och då kan vi följa elevers lärande och utifrån det se vad har man faktiskt lärt sig. Istället för att tvinga eller ha en viss väg att gå för att det är just det som vi behöver bedöma. Så det är det ena, och det andra är den här vidden av vilka förändringar som samhället står inför och hur allt ifrån företag till demokrati till vad det innebär att vara människa förändras i den här världen där vi är sammanlänkade, och därmed vad är det vi står inför, vad är det vi ska förbereda våra elever för värld. Okej, och hur skiljer sig din skola, Skaparskolan, från andra skolor du arbetar med? Det ena är ju att det här är våran själ, att det är så här vi jobbar. Vår vision är att eleverna ska få mod och förmåga att följa sina drömmar. Så att vi vill hitta sätt att få elever att kunskapa utifrån vilka de är och använda internet för att göra det. Och sen har vi också en hälsoprofil där vi har daglig rörelse och olika typer av kontemplation och avslappning. Då. Ja, tack så jättemycket. Ja, tack så mycket själv.